Daniel och Henrik Sedin var bänkare i World Cup. I Modo har inte spelet stämt på ett tag och ikväll hittade brödernas kedjekompis en ny lekkamrat. Egentligen är Modo-trio med bröderna Sedin och Mattias Weinhander i landslagsformation trots den lite ojämna höstformen. Jag trodde inte att det skulle vara så stor omställning faktiskt. Det var ju bara 4 år sedan vi spelade senast, men man glömmer lätt och det är annorlunda spel, så att det är lite tufft. Sedinbröderna fick inte förre förbundskaptenen Hadi Nilssons förtroende i World Cup. Mattias Weinhander har inte spelat i Tre Kronor på över 2 år, men nu är de högaktuella. Hur gärna vill du vara med? Självklart, det är alltid roligt att med i landslaget, det har vi alltid sagt, så att det skulle vara otroligt roligt. Men du vill inte sitta på bänken som under World Cup, du vill lira? Ja, helst. Det är det man vill. Det blev inte mycket svängrum för bröderna Sedin och Weinhander i den första perioden i Jönköping mot HV. HV vann skotten med hela 18-4. Och bröderna Sedin och Weinhander hade inte ett enda skott på mål så långt. Istället hade de problem när de tappade pucken som här i anfallszon. Det gav utrymme för HV-kontringar. Fredrik Olausson, Anders Husko, Andreas Karlsson och till höger Stefan Hellqvist, HVs bästa målskytt. Nej, vi kom inte ut riktigt hundra. Vi tänkte väl lite mycket, sen satt vi bussresan i lite mer, tror jag. Vi var tvungna att tagga upp nu andra och det tycker jag vi gjorde. Ja, Modo taggade upp i den andra perioden, även om Daniel Sildin här bjöd på ytterligare en HV-kontring. Den är bra. Stefan Pettersson, ensam med Tommy Salo, som inte behövde ingripa. HV drabbas av utvisningar och den fjärde i mittperioden. Den fjärde utvisningen resulterar i att Peter Forsberg spelar Mattias Weinhander. Mosal, HV-målvakten, försöker att blockera pucken, men den glider in mellan benskydden. Mosal lite flyt ibland som första där. Det var tassat in där själv, så det är skönt. Sen var ju 2 kanonpass av Peter, bara hänga in dem i öppen kasse, så det var kanon. 3 HV-utvisningar i rad mitt i mittperioden. Borde utnyttjar alla 3. 2-0, Forsberg till Weinhander. 3-0, Forsberg till Weinhander. 3 mål i powerplay och 3-0 inför den tredje. Vilka pass utav Forsberg. Det börjar gå bättre och bättre tycker jag, och det känns ganska skönt att det är på rätt väg i alla fall. Det blir 2 modemål till i den tredje perioden. Forsberg är inblandad i båda och han gör själv 4-2. Vilken kväll. 1 mål, 4 assist. Kom inte och säg nu att du inte är nöjd. Nej, då får vi vara nöjd att vi vinner. Det är kanon att få vinna här på bortaplan. Modo vann till slut med 5-3, men det fanns en matchvinnare till och det var Tommy Salo. HV vann nämligen skotten med 41-23. HV reducerade vid 2 tillfällen. Per Gustafsson till 2-3 och här Mattias Remstam till 3-4. Men Modo vann och Forsberg var inblandade som sagt var i alla 5 målen. Han är på gång, Peter Forsberg. Och säsongens första 0-0-match spelades mellan Färjestad och Södertälje ikväll. Mora-Frölunda 2-5, Moras första hemmaförlust. Frölunda återtog serieledningen, Södertälje hoppade förbi Malmö via bättre målskillnad.